Hej och välkommen tillbaka igen. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom uttryck och ekvationer med parenteser. Vad betyder det? Till exempel ni har den här. A. Oj. A multiplicerar B. Addar med C i parentes då. Eller kan man säga så här. A multiplicerar B. Sätter med C i parentes också. För att få bort parenteserna. Vad ni kan göra är att ni multiplicerar in, jag hoppas att ni ser vad jag gör här. Ni multiplicerar in A till B. Så har vi A multiplicerar med B. Sen gör ni exakt samma till andra. Ni multiplicerar in A med C. Så har vi A multiplicerar med C. Sen förkortar man om det går att förkorta. Eller för enkla. Samma sak här också. A multiplicerar med B. Så har vi A multiplicerar med B. Och sen har vi A multiplicerar med negativ C. Då har vi negativ A multiplicerar med C. Vi tar några exempel. Nu då så har vi 2 multiplicerar med 5x. Där med 7. Multiplicerar med sådär. Om ni ser ingen. Till exempel 2 multiplicerar med. Det är bara parentes direkt. Så. Det betyder fortfarande multiplikation. Det är exakt samma. Så räknar man det. Multiplicerar man med 2. Med 5 och. Med 5x och. 7. Så ser det ut så här nu då. Har vi 2. Multiplicerar med 5x. Addera med 2. Multiplicerar med 7. Så har vi 10x. Addera med 14. Några exempel till. Så. Vad är det? Har vi 2. Multiplicerar med x. Addera med 3. Så den här multiplicerar vi in, så har vi 2x. Och sen den multiplicerar vi in, 2 multiplicerar med 3. Så får vi 2x addera med 6. Gå tillbaka bara, det ser ut att jag blir bra. En annan, så har vi 4 multiplicerar med 2i, så 3 med 3. Så den här multiplicerar vi med den. Så har vi 4 multiplicerar med 2i. Och sen den samma multiplicerar med 3. Så har vi negativ 4 multiplicerar med 3. Så har vi. Det går också att skriva så här. 4 multiplicerar med 2i. Plus 4 multiplicerar med negativ 3. Det går bra också. Så får ni 8i. Och sen positiv negativ blir det negativ ändå. Så. Minus 2. När ni kan multiplicera in redan så kan ni naturligtvis lösa ekvationer också. Så till exempel här nu då som ni har i boken så har ni 2 multiplicerar med x addera med 140 i parentes är lika med 920. Så multiplicerar vi in 2 så får vi 2x och sen addera med 2 multiplicerar med 140 är lika med 920. Och sen har vi 2x. Addera med 280. Är lika med 920. Det vill vi inte ha 280 där. Så den här är 1. Så har vi 2x. Är lika med 0. 12 är 4. Det är 1. Nej, 8. Minus 640 och sen dividerar vi med 2. Så får vi x är lika med 320. Så det är viktigt att ni måste kunna förstå att ni kan multiplicera in. Men ibland behöver man inte multiplicera in. Till exempel den här som jag ska göra nu. Är lika med 920. Det går direkt att dividera. Ser ni att det är multiplikation och motsatsen till multiplikation är division. Kan vi dividera istället också.
lika med 460. Subtraherar vi med 140 båda led. Med 0, så x är lika med 320 också. Så det är upp till er vad ni vill använda. Men om de har sagt till exempel genom att multiplicera in, så ni måste göra på det här sättet. Det första sättet som jag gör det här. Och jag ska läsa alla uppgifter i boken. Och välkommen att titta på dem också. Men jag skulle föredra att ni ska lösa dem först innan ni tittar på genomgångarna. Ha det bra!